yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that thong. I know you can't control yourself any longer. Vi var nummer två i Sverige som åkte runt med karaoke. När det var en som hette och nytt, den som åkte runt i hela Sverige från Lappland ända ner till Skåne. Och vi körde runt nästan 8 månader, 10 månader, så vi säger svenskt mästerskap i karaoke. Sen kom jag på att det är dags för karaoke, en annan som alla vill sjunga. Så det märks i hela Sverige nu att det är lite grann på väg tillbaka då. Tycker att folk i Uddevalla med omnejd har varit dåliga på att anmäla sig? Idag var de det. För onsdag och premiär onsdag så var det klart mycket bättre idag. För idag var det mycket en sån här som jag fyller år och lite sånt där. Jag sjunga lite karaoke för er. Vi ska börja lite lugn. Rock and roll. Jag får få en liten applåd för den inledningen. Tack så mycket. Vi sänker det. Här sitter jag som juryn inför kvällens deltävling. En av jurymedlemmarna här, Mattias. Vad är taktiken för ikväll? Hur har ni lagt upp det? Vi får ju kika lite grann på hur de uppför sig på scen helt enkelt, va? Och hur sångkunniga de är liksom. För det är det viktigaste, hur sångkunniga de är egentligen. Ja, jo, det är väl det. Men vi har liksom lite olika grejer här då. Vi har en skala på 1-5 här då. Scenvana, sångröst och stil då. Så vi försöker få ut en poäng av det då. Får man vara partisk? Har man favorit? Ja, fast det behåller jag nog för mig själv, tror jag. Inte ett år, så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Änglar sig med mörk. Ja, det är en skön sång. Ge dem en liten applåd, ska de ha på den. Och då är jag i solen och tänker på dig. Ljusblåa dagar seglar förbi. Sommaren är gott. Grattis! Please release me. Tjejerna ska tjuta lite, jag tycker inte det. To waste your lives would be a sin. Release me and let me live again. Det är fantastiskt, eller hur? Här i bakgrunden har vi då Tobbe Sten och Roger Mycket Ljud AB. Christer Björkman, 1990. Ja. Verkar kärlekt banna mig. Fruktansvärt bra slager. Ja. De killarna är tunga på ljud och sånt. Men idag misslyckas. Det var någon som trampade lite grann i elektroniken här. Det behöver vi inte nämna egentligen. Nej, det behöver inte ta upp. Ja, det får man vara med lite krascha så. Om sångarnas insatser hittills då? Både och? Ja, idag får man säga att det var mycket sån, det var badrumsvarianten var det. Sådana som helst inte vill se sig själva sen i tvn? Ja, jag tror nog också att det, idag var nog faktiskt några sådana som skulle sjunga som var bra och säkert som inte kom fram. Örgryte! Det är klart det har varit många medtävlande här ikväll, så det är klart det är alltid svårt. Vi var överens. Vi såg alla medtävlande här och vi var överens till slut, ja. Vad krävs av en jurymedlem för att vara med?
krävs att man är öppen och beredd på vad som ska komma. Och det var du. Ja, och kan ta ställning till vad som visas här ikväll. Väntat, eller brukar man inte säga så? Jo, jag tycker det var faktiskt det. Helt klart. Hur har du laddat upp? Ja, det är en lång process här. Ett par veckor så. Fast du bestämde dig först halvtimme innan, va? Ja, så uppladdningen var inte total så att säga. Nej, det är kul. Det är kul att de har sett här på GG, tycker jag. Bryter mönster lite. Din favoritsång vad gäller karaoke, vad är det? Oj, jag kör ju nästan karaoke varenda helg ut och lirar. Jag har ju den som drömmer om Elin. Det är en favorit. Och så I natt jag drömde. Den är bra. Vilken låt går mest hem bland publiken oftast? Oj, oj. Ja, det, svenska låtar, Gyllene Tider, bla bla. New York, New York är bra. En, vad heter den? My Way. And now the end is near. I saw her face. Den gamla goa fina låten. Lord Almighty, I feel my temperature rising. Higher, higher, it's burning through to my soul. Oh, yeah.